Nyhetsmorgon programledaren Stefo Törnqvist, 66, har ett gediget CV. Ända sedan TV4:s begynnelse den 15 september 1990, alltså för 32 år sedan, har han varit med på TV-tåget. Idag är vi mer en industri, det är mycket mer pengar i potten, långa beslutsvägar. Men vi är fortfarande en förbannat rolig arbetsplats, säger programledaren till journalisten. Men nu har det blivit dags för Stefo Törnqvist att trappa ner. Efter valet går jag ner i arbetstid och kommer att leda Nyhetsmorgon varje fredag. Min och kanalens plan med det är att jag då ska orka hålla på i några år till. Att gå upp i svinottan sliter såklart, och våra direktsändningar är ju maraton, så det gäller att hushålla med krafterna. Hur länge han blir kvar i TV4 är dock oklart. Vårt färska avtal har inget slut, så jag kör på tills jag eller kanalen tröttnar, säger han till journalisten. Något som är klart är att beslutet att jobba kvar, trots att han nått pensionsålder, inte handlar om pengar. Vid sidan av TV-jobbet driver Stefo Törnqvist också ett aktiebolag som har 40 miljoner i tillgångar, ett så kallat fuck-off-kapital, enligt honom själv. Det är en frihet som jag har manövrerat mig till, och den är mer värd än något annat. Det handlar inte bara om att hota om att avbryta ett projekt eller säga upp ett avtal, utan om att jag har svårt för att bli styrd. Jag vill göra som jag vill, och nu har jag råd att säga, nu skiter jag i det här, har Stefo Törnqvist tidigare berättat för Expressen. Parhästen Jenny Strömstedt, 50, passar på att gratulera sin kollega när Nyhetsmorgon firar 30 år, i ett inlägg på Instagram. Stort grattis på 30-årsdagen gamle vän, skriver hon inlägget och fortsätter, jag är så tacksam att vi får murla vidare tillsammans ännu ett tag.